Det var de nominerade till årets äldre häst och Patrik Chavon sprättar kuvert. Och vinnare av årets äldre häst är Nino Cougar. Fredrik Persson och Nino Cougar. Fredrik, det här förstod vi ju nästan att du skulle ha lite stafett upp till podiet. Ja, hästarna har gått fantastiskt bra, så att så är det ju. Ja, det, naturligtvis är det så. Det var därför vi placerade dig där. Jag satte mig där själv. Så kunde jag inte få ta den. Hörru du, Nino Cougar, vad är det för häst? Han är en fantastisk häst. Han har nästan aldrig ett dåligt lopp, utan han ger alltid sitt yttersta och sällan skadar med, utan han bara kämpar på. Och, ja, det är en sån här drömhäst som varje travtränare vill ha. Jag förstår det, för jag tittade lite på statistiken och hästen har gjort 90 starter i sitt liv. Vet du hur många han inte har tjänat pengar i? Ja, 15. 10. 10 starter som inte hästen har tjänat pengar i. Det är ju helt jädra enormt. Fantastiskt. Det är en sån häst man önskar man hade ju naturligtvis. För att jag menar, när det rinner in lite pengar så gör det ju. Och även om man kommer 5-6 så är det ju alltid 1000 lappar till ägaren. Och den ägaren, han har ju lite hästar hos dig. Ja, det är ju min största hästägare och han har stöttat mig hela tiden. Så att han är evigt tacksam för. Hästskötaren här som säkert har tjänat lite poäng på den här hästen. Ja. Hur många då? Det vet du inte kanske. Eller jo, det vet du säkert. Ja, han tog 3 vinster och sen var han ju placerad några gånger också. Och varje gång han vann så får man 6 poäng i skötarserien. Mm. Ja. Så egentligen är det tack vare Nino Cougar som du vann skötarserien. Ja, han var en del av det i alla fall. Ja, han var ju en del av det, men han var den som plockade in mest poäng kanske. Ja, det var han nog. Och Nino Cougars ägare följer med dig på Elitloppet? Ja, det kanske de gör. Det tror jag. Om du bjuder dem. För du har ju biljetterna. Jag menar det. Grattis till detta. Och får vi se om vi blir uppkallade fler gånger. Ja, man vet aldrig. Ja. Applåder!